Hej killar! Vi älskar gamla mysterier på den här kanalen. Vi är alltid på jakt efter de mest mystiska fynden från det förflutna för att dela med oss till dig. Och vi blir aldrig besvikna på vad vi hittar när vi letar. Detta är ännu en video full av mysterier och gåtor. Varav vissa är några hundra år gamla och andra några tusen år gamla. Nu när alla har prenumererat på vår kanal kan vi börja. Vi börjar i Indien, där en samling mystiska sandstensburkar hittades i Assam-regionen i mars 2022. Arkeologer i området hittade 65 kannor, varav ingen passar perfekt ihop med någon av de andra. Historiker har redan noterat likheter mellan dessa dekorerade kannor och den berömda kamplanen i Laos och misstänker att de kan ha använts av samma anledning. Om experternas teorier är korrekta har dessa kannor använts i forntida begravningsritualer och kan ha innehållit mänskliga kvarlevor. De är säkert tillräckligt stora för att göra detta, med en genomsnittlig höjd på 3 meter. Experterna har för närvarande ingen aning om vilken kultur som skapade kannorna eller när arbetet utfördes, men de tror inte att de är kopplade till någon etnisk grupp eller kultur som lever i Indien idag. Det lokala Nakafolket säger att de har känt till kannorna i flera år och att de ibland har hittat kremerade ben och personliga föremål i några av kannorna, men de tror inte att de har tillverkats av deras förfäder. Forskningen pågår, men det är möjligt att detta mysterium aldrig kommer att lösas. I slutet av 2019 gjordes en anmärkningsvärd upptäckt i Trémusson i Frankrike. Området tros en gång ha varit platsen för ett stort landställe som ägdes av eliten i det gaeliska samhället för 2400 till 2100 år sedan. Nästan ingenting av gården är synligt idag, förutom en brunn. På botten av brunnen har arkeologerna hittat 4 byster från järnåldern och en banketthink av trä. Alla föremålen skulle läggas ner i brunnen avsiktligt, vilket tyder på att de kan ha varit ett offerlöfte. Detta kan förklara varför föremålen har brandskador, eftersom eld kan ha spelat en roll i den ceremoni som ägde rum i samband med begravningen. Lyckligtvis orsakade branden inte så mycket skada, så vi kan fortfarande se de fina detaljerna på bysterna. De är skulpterade i en realistisk stil, vilket kan tyda på att de är representationer av verkliga människor. En av bysterna föreställer en man med kort hår och ett kortklippt skägg, som verkar bära en torke runt halsen, vilket kan visa att han är en ledare. Samtliga verk finns nu utställda på Musée de Bretagne i Rennes. För cirka 1800 år sedan kläddes en ädel grekisk kvinna i sina finaste guldsmycken och begravdes sedan i ett monument i romersk stil på ön Sikinos. Hennes grav återupptäcktes äntligen av arkeologer i mars 2022 och alla hennes bländande smycken fanns fortfarande kvar för experterna att hitta. Det är sällan man hittar en grav som denna som inte har varit måltavla för plundrare, vilket gör detta till ett särskilt värdefullt fynd. Tack vare en gravskrift på monumentet vet vi att denna kvinna hette Nico. Hur hon kunde undgå att bli upptäckt under så många år är ett mysterium, eftersom graven ligger i biskopsmonumentets valv. Det är en plats som är välkänd för arkeologer och som tidigare ansågs vara helt utforskad. Man tror nu att hela monumentet kan ha byggts just för att skydda denna grav. Berättelsen berättar inte vem Nico var, men hon var uppenbarligen mycket förmögen. Hon gick i graven med ett guldhalsband, armband i massivt guld, ett imponerande kammespänne och ett antal vaser av metall och glas. Forskarna hoppas kunna lära sig mer om henne, men är fortfarande i ett tidigt skede av sitt sökande. Här är ännu ett gravfynd, men den här gången är det graven för en person som vi med säkerhet kan säga var kung. Det är gravplatsen för Liu Fe, som regerade i det gamla kinesiska riket för 2100 år sedan. Hans grav hittades i Kui County 2014 och är en av 3 gravar som utgör en plats som arkeologerna kallar kungens mausoleum. När mausoleet hittades fanns det tecken på att det hade plundrats av antika gravplundrare, men tjuvarna lyckades på något sätt tappa bort mer än 10 000 föremål, inklusive dyrbara material som lack, jade, brons, silver och guld. Liu Fes personliga grav innehöll också flera fullstora vagnar och ett antal mindre vagnar som var för små för att kunna användas i praktiken, så de måste ha utformats för prydnadsändamål. Det är troligt att hela mausoleet en gång i tiden täcktes av en stor gravhög, men att den förstördes av stenbrottet. Och samma sak kunde hända med gravarna om de inte hade upptäckts i tid.
Förekomsten av många vapen i graven var ingen överraskning för en kung som var känd för att beundra fysisk styrka. Men de många musikinstrument som hittades bredvid honom kan tyda på att han också hade en konstnärlig sida som saknas i historieböckerna. Vi fick en sällsynt titt på de verktyg som användes av forntida kirurger när en begravningspackning hittades vid Huacalas-Ventanas i Peru i mars 2022. Begravningen verkar vara en kirurg som lades till vila omgiven av alla sina verktyg och instrument för cirka 1000 år sedan. Detta är det första fyndet av en kirurgs grav från den här tiden i norra Peru. Föga förvånande skulle många av verktygen betraktas som primitiva med dagens mått mätt. Den kirurgiska uppsättningen innehåller nålar, pennor och 50 olika knivar i bronslegering med en enda skärkant. Knivarna har ett högt arsenikinnehåll och syftet med detta är okänt. I kittet finns också en bit bark som forskarna ännu inte har kunnat identifiera, men det är möjligt att barken användes som ett antiinflammatoriskt läkemedel, eller kanske ett smärtstillande medel, som kan ha använts på samma sätt som vi fortfarande gör idag, med hjälp av te av vitpillbark. Vi kommer aldrig att få veta vad kirurgen hette, men det faktum att han också begravdes med en guldmask och ett stort bronsbröst sköldar är ett tecken på att han levde bekvämt och var högt respekterad. Är blyplattorna från Sinai en dokumentation av det dasiska folkets historia? Eller är det förfalskningar av hög kvalitet? Detta är en fråga som experterna har debatterat sedan 1800-talet. Och de är inte närmare enighet i frågan nu än vad de var då. Inskriptionerna på plattorna är skrivna på ett okänt språk och har därför aldrig översatts. Inskriptionerna är på grekiska, men orden har ingen mening i någon form av grekiska. Ingen vet när eller var plattorna upptäcktes, men den första skriftliga referensen till dem finns i en inventering av ett lager i Antikvitetsmuseet i Bukarest i Rumänien för drygt 200 år sedan. Enligt inventeringen fanns det 200 plåtar på den tiden, men endast 35 är kända idag. Förutom inskriptioner har många av föremålen också illustrationer av slott, tempel, kungar och soldater. Även om det är möjligt att plakaten är äkta artefakter, anser de flesta experter i Rumänien att det är jurater som skapats av Bogdan Petru Hatsu, en rumänsk filosof från 1800-talet, som ibland gjorde förfalskningar av arkeologiska artefakter för sitt eget nöjes skull. Om du känner till London, Storbritanniens huvudstad, kanske du också känner till stadsdelen Clapham. I detta område ligger Omnibus teater och inuti teatern finns en 2000 år gammal romersk sten. Ingen vet säkert hur stenen hamnade där eller varför, men du kan se den mycket tydligt innanför teaterns ingång. Tack vare att inskriften på stenen fortfarande är nästan synlig vet vi att den restes av en person som heter Vitus Ticinius Ascanius. Det finns inget annat omnämnande av denna person i historieböckerna, så vi vet inte vem han var, vad han gjorde med sitt liv eller varför han reste stenen. Inskriptionen är märklig eftersom den tillägger att Vitus reste stenen för sig själv under sin egen livstid. Det är inte många som reser monument över sig själva, så vi kan dra slutsatsen att han hade en ganska hög uppfattning om sig själv för någon som inte, så vitt vi vet, var en högt uppsatt politiker eller militär ledare. Stenen tros ha funnits här så länge byggnaden har funnits, men vi vet ingenting om dess historia innan dess. De egyptiska pyramiderna är de mest kända i världen, men Egypten är långt ifrån det enda stället i världen där det finns pyramider. Det finns flera anmärkningsvärda exempel på pyramidbyggnader i Sydamerika, och det finns även några i Europa. Vissa människor säger att det finns en pyramid i Visoko i Bosnien, ett kontroversiellt påstående som gjorts av den bosnisk-amerikanska arkeologen Semir Osmanagic. År 2005 genomförde han flera utgrävningar på platsen för den förmodade pyramiden och kom fram till att det är en konstgjord konstruktion som byggdes för mer än 10 000 år sedan av illyrierna. Detta skulle göra den inte bara till den äldsta pyramiden i Europa, utan också till den äldsta i världen. Han gav sin upptäckt namnet Solens pyramid och hävdade senare att det fanns fyra andra mindre pyramider i samma dal, alla byggda av samma kultur. Andra arkeologer är inte lika imponerade. De säger att Osmanagic har en överdriven fantasi och att hans pyramid inte är något annat än en vinkelformad konstruktion. Ännu värre är att de säger att hans dåligt planerade utgrävningar har skadat ruinerna av en riktig medeltida muromgärdad stad på toppen av kullen.
Osmanagic avvisar båda anklagelserna och planerar att snart göra ytterligare utgrävningar på platsen för att få mer bevis för sina påståenden. Den stora Buddha av Naraiteji-templet i Japan är ett av de största buddhistiska monumenten i landet och även det mest mystiska. Statyn är cirka 1200 år gammal och är knappt 15 meter hög. Enligt olika historiska dokument hade statyn också en gång i tiden exakt 966 hårlockar i brons på huvudet, medan den idag bara har 492. Det verkar osannolikt att så många gamla författare skulle ha räknat fel på hårlockarna i så stor utsträckning, och att alla skulle ha kommit fram till samma siffra. Vad hände med resten av statyns hår? En detaljerad undersökning av monumentets huvud visade att endast 9 lockar saknas och att det inte finns mer plats, så det verkar omöjligt att statyn hade dubbelt så mycket hår som idag. Forskare och experter tror inte att detta är det ursprungliga huvudet på Buddha-statyn. Vi vet att Buddha har reparerats och underhållits flera gånger under sin historia, så det är inte uteslutet att någon har transplanterat hela huvudet vid någon tidpunkt. Men det verkar bara märkligt att ingen har gjort någon dokumentation om det.